Biluthyrning och Ola Rosendahl. Det är biluthyrningen. Ja, det är biluthyrning. Vad trevligt. Thomas Eriksson heter jag. Hej. Jag skulle vilja behöva hyra en bil nu över helgen. Jag hade tänkt att flytta. Vi har inga flyttbilar, vi har bara personbilar. Det behöver inte vara en flyttbil, utan det går bra om det går med en det är bara några lådor som jag ska flytta, va? Mm. Och det behövs inte så stor bil. Nej, 440. Ja, det kanske skulle gå med en 440. Mm. Den har ni inne. Ja. Ja, jag måste bara kolla upp här med hur mycket, räkna på lite mer lådorna här, och se om det funkar, om det räcker med en 440. Mm. Hör du av dig igen då? Ja, jag ringer igen. Gör det. Ja, hej, hej. Hej. Hej.